Hej och välkomna till Gamla onsdag. Och idag sitter jag här med Birgitta Ulfsson. Vi hetsade upp den hur mycket som helst, men vi släppte inte till oss. Kekkonen var borta, så vi söp upp sprit. Kekkonen sprit? Ja, det var jävligt roligt. Och det var pöst. Hipp på källarbacken har jag fått en vän som sjunger hela dagen lång.